Hej allesammans och välkomna till en helt ny informationsvideo här på min kanal. Nu är det så här att, nu har ni riktigt tur. Det har kommit en ny emote. Helt ny som ni ser nu, den här. Och den kostar bara 200 V-bucks. Och nu är det så här att jag ger en giveaway. Och bara en kan få den. Så det ni behöver göra är att likea och prenumerera och sätta på notisklockan. Och glöm som sagt det viktigaste att skriva i det här kommentarsfältet är det absolut den nyaste videon. Så att jag ser då. För om du skriver på det gamla så kommer inte jag kollar inte riktigt på den gamla med kommentaren. Men skriv på den nyaste med kommentaren annars om det inte funkar på den här. Annars skriv i kommentarsfältet varför ni vill just ha den här. Och så kommer jag lotta ut i nästa Fortnite-video vem det blir. Jag tänkte lägga ut en Fortnite-video när jag trollar folk men den blir ju såklart... bortraderat på något sätt. Jag vet inte varför. Men det handlar inte om det. Vi hörs i nästa avsnitt. Hej då.